När jag ska laga mat åt mina barn, då finns det ingenting som går upp emot hamburgare. Det är verkligen någonting de gillar. Det är förresten ingen dum smårätt för vuxna heller. Det här bröt, mjukt småfranska, det är rostat och margarinet är smaksatt med riven pepparrot. Men då gäller det förstås att det är riktigt goda hamburgare, lagade av perfekt, lite grovmalet oxkött. Som de här. Om hamburgarna är avsedda för barn så bör man nog steka dem ganska så väl. Men för egen del föredrar jag naturligtvis att de är röda inuti. Och vill man ha någonting till så passar det väldigt bra med en fräsch grönsallad. Om det är svårt att exakt komma ihåg hur jag gjorde den här hamburgaren så finns receptet på den och på många andra i den här. Som kommer från margarinbolaget. Liksom även den här kakboken.